Det här är en utbildning för dig som är intresserad av området IT-arkitektur. Om du kallar dig själv för IT-arkitekt eller har en annan titel spelar inte så stor roll. Utan tycker du om IT-arkitektur eller jobbar med det så är det här en perfekt utbildning för dig. But a small fish in a big fish in a big pond. Alltså någonting som jag tycker är det bästa med den här kursen är att vi har så många olika lärare. Vi har 24 olika lärare med väldigt olika bakgrund. Och vi kommer, det är inte ett särskilt företag som är representerat, utan vi kommer från väldigt olika håll. Vi är konsulter, vi är produktutvecklare. Vi kommer ifrån infrastrukturområdet, vi kommer ifrån alla möjliga olika discipliner och roller inom IT-arkitektur. Och det tror jag är det tror jag är unikt på många sätt. Det här är en lång, gedigen och aktiv utbildning med en hel del eget arbete. Bland annat i form av inlämningsuppgifter och en uppsats inom området IT-arkitektur. Jag tycker det är fantastiskt kul att se att de som går den här kursen, när de är klara, känner att de har presterat något. Det är inte som att gå en vanlig 3 dagars kurs och svara på ja och nej-frågor, utan här är det verkligen en motprestation som krävs. Men det gör också att du kommer lämna den här utbildningen med en känsla av att verkligen ha presterat någonting och att du har tagit ett rejält kliv i din kunskapstrappa.